Jag tänkte bara säga så här. Jag ska försöka göra storytime. Och blir den inte bra nu så skiter jag. Jag kör en storytime och sen ser jag på visningar och jag ser på tummar upp. Efter 2 veckor så kommer jag bedöma om jag kommer göra mer storytime eller inte. Och min storytime kommer handla om när jag och 2 kompisar får att fiska i ett ställe som heter Orranjärka uppe mot, uppåt landet. Jag och 2 kompisar körde från Luleå och vi körde ganska långt. Jag tror det tog 3 timmar att köra. Sen hyrde vi en stuga på ett ställe som heter Orranjärka fiskecamping. Och vi skulle fiska där. Vi tog in på stugan, checkade in, packade upp alla saker. Vi gick åt och sen skulle de dra på krogen. Jag var dock inte myndig då, tror jag. Eller så var det så att jag hade glömt mitt lägg hemma. Jag kommer inte ihåg hur det var. Men jag fick i alla fall inte följa med in. Och jag var ju sur för som fan att mina kompisar drar iväg och lämnar mig i stugan. Och jag får att fiska. Eller jag gick och fiska för att på Orranjärka camping så var det som det var vatten vid stugan. Det var inte så långt ifrån till själva fiskevattnet så att säga. Sen så gick jag fiska och jag var borta kanske 2 timmar och de hade inte kommit tillbaka. Så jag började steka korv och åt och lite korv och så gick jag och fiska igen. Och jag var borta kanske 2 timmar till, men då fick jag en fisk och jag tror det var regnbåge som jag fick. Den var ungefär någonting sånt här stort. Någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg, för det här är ändå kanske 10 år sedan, kanske längre. Och den här kvällen på fredagen, den slutade ganska så här, eller slutade den. När jag kom tillbaka så var jag rätt uttråkad, så jag satt utanför stugan och höll på med telefonen eller vad, någonting gjorde jag. Och då kom det dit en kille som var typ, han var jävligt full. Han var förbannat full. Och han började babbla med mig. Ni vet ju fulla människor, alla som är full eller har varit full vet ju att man går fram och pratar med vem som helst. Och ja, han gick hem och pratade med mig och han blev på finska och jag förstod inte riktigt vad han sa. Så jag frågade, vill du ha korv? Och han bara, ja. Eller han, jag vet inte om han sa ja, men han tog i alla fall korv. Och sen satt han där till mina 2 kompisar kom och de var ju full som fan. Och då var det ju fest där och då bjöd den här, han som var full, han bjöd mig på öl. Och så då fick jag ju dricka lite grann, för jag menar, när de 2 gick in på solen, jag tyckte det var skittråkigt. Och sen festade vi, jag kommer inte ihåg så mycket av fredagen sen. Inte för att jag festade hårt, det gjorde jag verkligen inte, men det är 10 år sedan. Sen på lördagen vet jag att vi skulle få och fiska allihop. Men de var mina 2 kompisar så jävla bakfulla, så att de låg och sov till typ 12-3, mellan 12 och 2-3 tiden där omkring. Så vad skulle jag göra? Jag hade bara druckit 2-3 öl som jag fick av den där finnen. Och jag tyckte liksom, vad fan, jag vill fiska. Så jag gick och fiskade. Jag var ute. Jag tror jag var 2 och jag kom tillbaka. Och då, jag tror att de hade vaknat. De kan ha varit 2:30-3 också. Men som sagt, jag har ingen hund om tiden. Och då gjorde en av mina kompisar, han började koka ris och jag vet inte vad han gjorde. Sen, jag visste inte om att han hade gjort det, så att han, när han hade bränt riset där, och då stoppade han undan kastrullen och så stoppade han in den i där de har kastruller och allting. Och sen fick vi böteslapp hem på, jag kommer inte ihåg om det var 1000 spänn eller vad det var, men det var ganska mycket pengar. Just för att han
hade bränt sönder kastrullen på ris, eller bränt sönder, kan man bränna sönder kastrullen på ris, ja, men den var ej bruklig i alla fall. Och på söndagen så fiskade vi fiskade även på lördag kväll, och jag kommer inte ihåg om vi fick fisk då eller inte, men jag vet att alla, att vi hade fått i alla fall 3-4 fiskar som vi tog med hem, och det var ju antingen röding eller lax eller regnbåge, jag kommer inte riktigt ihåg vad de hade för fisk, men jag tror att det var regnbåge de hade där. Vad skulle jag säga mer? Resan dit var ju bra, och resan hem det var en rolig resa som jag fick uppleva med bra kompisar. Eller ja, de är bra, men just då var jag jävligt arg på dem. För att de gick för krogen och jag fick inte följa med. Liksom. Men jag hade roligt överlag, och jag skulle göra om resan, men kanske ta, nu är ju i alla fall mycket nog att gå in på krogen. Jag kommer inte ihåg om jag var det eller om jag hade glömt länge. Jag har för mig att jag hade glömt länge, och därför fick jag inte komma med in. Men jag har ingen bild just hur det ser ut, men jag kan lägga upp en bild här, där. Så ser man hur stor den ser ut, om den ser ut. Jag vet inte, men skitsamma. Ja, det var väl allt som jag har att ge. Det är min första storytime, så ni får ha överseende. Ja, vi hörs och syns kanske. Vi får se vad ni tycker.